Ja. T-session 24. Check. Ja. Folk tror jag skiner för att jag är sangvinisk. Svinig, när jag smutsar ner beatsen kliniskt. Griner om jag inte får eller blir det jag vill bli. Får, följer, får, styra som en radiobil. Men jag hör inte dit för jag glöder med en egen ton. Pennan är att spira och tjockstolen är min tron.